Men så fett. Ja! Men nu! Jag heter Rolf Nylinder. De senaste 3 åren har jag bott i Umeå. Bara några mil från där Vindelälven rinner ner i Umeälven. Under fiskeåret 2011 åkte jag fram och tillbaka mellan Umeå och Ammarnäs för att fiska längs Vindelälven. Förutom flugspö hade jag oftast med mig en filmkamera. Och nu ska jag försöka återberätta det jag fick uppleva längs Vindelälven. Det är när isen lossar på våren som gäddan börjar söka sig till grundare områden för att börja leka. Och då är det också möjlighet för att få de lite större gäddorna från land istället för att man ska behöva åka ner och ut på sjön med en båt och så. I slutet av april leker gäddorna överallt och strandvegetationen täcks med en bädd av gäddrom. Men några veckor innan gäddorna leker och några veckor efteråt är fisket riktigt bra i det deltalandskap som bildas innan Umeälven rinner ut i Östersjön. Min bror Tor och dalmasen Erik Risby är studenter i Umeå och fiskar mycket gädda på våren. Jag fick följa med dem på några fisketurer i slutet av april. Vi har lite spot nu här. Vi har hört att det ska, när det väl vinden blåser inåt, för det har blåst ut mycket nu, men nu har vinden vänt, nu är den på väg inåt, så har vi hört att det här spotet ska vara riktigt bra just med de här pålandsvindarna. Det som är på gång, det är att vi ska dra ut till ett nytt ställe vi hittade i Umeälven nu för någon dag sedan bara, fast jag fiskar så mycket. Det gav några fina fiskar idag, eller igår. Nej! Woho! Ja. Det fina med Umeå, det är väldigt lättillgängliga vatten här. Du har Umeälven, Umedeltat, det finns strömmar överallt, har hela kusten. Du kan väl ta bara några minuter sen du kan gå ute på fiskevattnen. Oj, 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 oj. Ja, där lossnade han. Nej då, han är på. Det här blev inte riktigt som det var tänkt då. Ja, det är den där. Håll typ nu. Det här var en alternativ drillmetod skulle man kunna säga. Bra skit! Härligt! Fan vad roligt! Fan vad det lönar sig att åka på lite upptäcktsfärder. Ja, så där försvann han. Ser det bra ut eller Rolf? Ja, jag tycker det där ser bra ut. Riktigt gött. Tillsammans med Tor och Erik försökte jag filma gäddfisket kring Umeå. De fångade massor med gäddor framför kameran.
Men efter att ha tittat på fiskefilmer i hela mitt liv har jag insett att det viktigaste att filma är när man snyggt och försiktigt släpper tillbaka fisken. Detta skötte Risby extremt dåligt. Nu ska jag försöka. Nej! Åh, vad efterblöt jag blev! Fan! I början av maj kände vi oss klara med vårens gäddfiske. Så vi bestämde oss för att åka upp längs Vindelälven till en bäck utanför Sorsele. Nu gick det ju att fiska gädda där också. Men vi var där för att se på något helt annat. Inte långt efter att isen släppt sitt grepp om vattendragen samlas harrarna för lek. Harrleken är inte helt olik en svensk krogkväll. Honorna håller sig vid sidan om och flyttar sig så fort en hane närmar sig. Så håller det på ända till honorna känner sig redo. På det stora dansgolvet bråkar hanarna med varandra för att få vara den som får befrukta honans rom. När detta skådespel pågått ett tag blir honan redo. Den tappraste hanen får närma sig och leken kan starta. Men i harrarnas värld finns ingen regel om att man bara ska vara två. Så fort ett par har satt igång att leka så simmar de andra hanarna fram. I hopp om att få bli fäder till några av de tusentals rom som honan lägger på botten.